Sådär då ska jag ta och rita ut de här rötterna i koordinatsystemet. Och då ska jag ta den första här. Den är vid 30 grader. Så jag gör en liten markering då i mitt koordinatsystem. Och så sen så kan vi ta och rita med rötter då. Ta från origo och så sen igenom den här punkten som jag har tagit fram med hjälp av min gradskiva. Sådär. Här har jag mitt Z1. Och nästa ska ju ligga vid 150, alltså 120 grader större än den där. Så då ska vi ta och märka ut den. Ska vi se. Då får vi här. Den där borta. Och så tar jag från origo till den där punkten och ut till randen på den här cirkeln. Så. Sådär. Där har jag min Z2. Och så sen min Z3. Den ligger ju då vid 270 grader. Här har jag råkat skriva 210. Det ska naturligtvis vara 270 där. Så. Så den hamnar rakt ner här. Så. Så där har jag min Z3. Så, där har jag dem. Nu återstår en sak och det är att sätta ut att jag har en trea här. Och så sen så har jag tre i där uppe. Så att jag får skalan på min cirkel. Så där.